Ardalan Shakarabi, du säger hela tiden att pensionerna ska höjas, att Sveriges pensionärer ska prioriteras. Men innan du lovar en massa saker, är det inte bättre att se till att pensionerna går till rätt pensionärer? För Pensionsmyndigheten har nyligen kommit ut och sagt att hälften av alla deras utbetalningar har varit felaktiga. Ja, yep. hälften av alla pensionsutbetalningar har alltså gått till helt fel personer. Mm, bra jobbat! Nu kräver alltså Pensionsmyndigheten tillbaka 4,4 miljoner kronor och stoppar ytterligare 34,3 miljoner kronor i framtida felaktiga utbetalningar. Men hur har detta kunnat hända? Undrar ni säkert. Hur har hälften av alla utbetalningar kunnat bli fel? Bland annat så hade flera inte uppgivit att de får pension från ett annat land när de ansökte om allmän pension i Sverige. Så människor har fått in dubbla pensioner. Så samtidigt som många av Sveriges pensionärer tvingas leta pantburkar så har människor fått pengar som de inte ens ska ha. Och Hur vill Socialdemokraterna lösa problemet? Som vanligt vill de alltid höja människors skatter. Är det inte typiskt Socialdemokraterna att göra allt för att höja skatterna? Men när det sker ett uppenbart slöseri med våra skattemedel så är det helt tyst från dem. Istället för att attackera människors ISK-sparande, istället för att höja skatten mer och mer och mer, är det inte bättre att ta tag i slöseriet? Ardalan Shekarabi, han säger att han vill fundera på att göra pensionerna till en valfråga. Jag tycker du ska göra det, så kan vi gå till botten med vilka som får pensionspengarna. Och snälla Ardalan, innan du och Socialdemokraterna fortsätter posera som om ni brydde er om Sveriges pensionärer, varför inte aktivt jobba för att lösa problemet och se till att inte en enda skattekrona går till spillo?